Är det uppgift nummer tre? Beräkna igen då. Så har vi prioriteringsregel som vi kommer att använda här. Till exempel här, står här. Beräkna 6 addera med 4 multiplicera med 3. Så den här delen måste vi göra först. Så 4 multiplicera med 3 är 12. Sen har vi 6 plus där. Då har vi 6 addera med 12 är 18. Då räcker det.